Veo Lussle. Ahora. Hier, die Gebirge. Man wird klappbar, oder? Hier, du. Niente che bene. Ma dove? La serie? Che film adesso? Film adesso? Filmar du nu? Aha. Vad gör han? Äter han? Det är klart han gör det om jag bara har en godis. Aj. Vad gör du nu? Det är gött att sitta där uppe och äta. Dina klor börjar kännas nu, gubben. Oj!